Rickard Andersson. Ja. Hur har det varit här idag? Det har varit fullt ös där ute med Hindemann. Ja, det har varit helt fantastiskt. Det har varit massor av ungdomar som har testat på vår lilla hinderbana. Nu har vi 4 stycken ungdomar som har tagit sig ända till final. Kör vi lycka till. Får ni heja fram honom här lite nu? Ge honom lite stöd, Isak från Mullsjö. Kom igen publiken, ge honom lite stöd här nu. Snyggt! Jösses, här går det undan alltså. Oj, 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 oj. Snyggt! Kom igen publiken! Mina damer och herrar,